Johann Wolfgang von Goethe var inte bara den tyska romantikens nationalskald. Han var även naturforskare och i början av 1800-talet skrev han en färglära som bland annat kritiserade den fysiska färgläran som Newton hade beskrivit 100 år tidigare. Goethes lära grundade sig helt enkelt på ett öppet förhållande till naturen och dess ombytlighet. Dokumentären Ljuset, mörkret och färgerna tar oss med genom Goethes harmoniska cirkel för att söka svar på varför färger inspirerar, påverkar och ger olika upplevelser och känslotillstånd. De gula och orangea färgerna för med sig ljusets natur, säger Goethe. En omedelbar värme tycks bölja mot oss. De blå och violetta färgerna däremot för mörkret med sig. Liksom den höga himlen och de fjärran blå bergen tycks en blå yta vika undan för oss. När vi betraktar världen ser vi färger. Vi har vant oss att tänka att färgerna har något med ljuset att göra. Om natten är alla katterna grå, säger vi. Om ljuset försvinner, försvinner färgerna. Men också om mörkret försvinner, försvinner färgerna. Det är mörker och ljus som tillsammans skapar färger och gör världen igenkännlig. I den klassiska fysiken kan man mäta färger, men färger har andra kvaliteter och egenskaper som inte kan mätas, men som vi omedelbart kan känna. När solen går upp i öster kan vi ha tur och få se ett ganska underligt fenomen. Ett kort ögonblick faller solens orange-röda ljus direkt på klinten och våra skuggor tycks grönblå. I verkligheten är skuggorna grå. Vår syn skapar den grönblå färgen som svar på det kraftigt orange-röda ljuset. Med den här lite enklare uppställningen ska vi försöka visa vad det är som egentligen sker. Vi belyser en kägla, först från vänster med vitt ljus. Sen från höger med vitt ljus. Det är nu en grå skugga på var sida om käglan. Om vi sätter grönt filter på den vänstra lampan kommer hela uppställningen bada i grönt ljus, utom i käglans skugga. När vi nu tänder lampan till höger, som fortfarande lyser vit, sker det något. Vår syn skapar en purpurfärg där det finns plats för den, nämligen i den grå skuggan. Om vi zoomar in så att vi inte kan se omgivningen, utan bara skuggan, försvinner purpurfärgen och skuggan blir grå igen. När vi ser skuggan isolerad är den alltså grå, men när vi visar den i det sammanhang den är del av framkallar vår syn en purpurfärg. Purpur är komplementfärgen till grön. Också den tyske diktaren och naturforskaren Johann Wolfgang Goethe såg de färgade skuggorna och bestämde sig för att närmare undersöka dessa och färgernas väsen. Goethe, som annars mest är känd för sin diktning
utarbetade under en 40-årsperiod en färglära som han själv ansåg som sitt viktigaste verk vid sidan av Faust. Fenomenet färgade skuggor fick Goethe att anse att färgerna tillhör synen och därför först och främst är sinnesupplevelsen. Han studerade med intresse ögat och synen och byggde upp hela sin färglära kring människan som iakttagare. Han sa om synen att den alltid kommer sträva efter totalitet, helhet, som vi ser i de färgade skuggorna. Om käglan belyses från vänster med violett ljus skapar vi själva komplementfärgen gul. Cyanblått framkallar komplementfärgen röd. När vi utsätts för yttre, ensidig färgpåverkan åstadkommer vi balans och harmoni genom att skapa en inre, komplementär färg. Färgade skuggor kan inte ses isolerad utan bara i de sammanhang de uppträder i. De har ingen våglängd, kan inte mätas. Därför existerar de inte enligt naturvetenskapens världsbild utan kallas sinnesvillor. Och ändå ser vi dem. Överallt där Goethe såg färger utforskade han dem. Han sökte kartlägga deras kvaliteter och väsen. Hur och under vilka betingelser de uppstår. Hur ser vi dem? Hur påverkar de oss? Resultatet av sitt arbete visade han genom denna färgcirkel. Här har han infogat de överordnade lagbundenheter han fann. Till exempel ligger komplementfärgerna, det harmoniska färgparet, mitt emot varandra. Det harmoniska färgparet är uttryck för samtalet mellan den seende människan och den färgade världen. När världen visar oss en färg svarar vi med den andra hälften. Färgerna är till för att berätta för oss om världen omkring oss. De säger oss att det ena skiljer sig från det andra. Vi skulle aldrig få syn på de små bären om de inte var blå. Färger hjälper oss urskilja. De berättar om årstider, om livets gång. De visar på lagbundenheter i vår verklighet. Goethe fann att färgerna påverkar kropp, sinne och själ. Därför var hans hem i Weimar noga färgsatt. Matsalens gula färg skapar värme och glädje. Arbetsrummets grönblå färg ger ro och stimulerar tänkandet. Färger finns i många olika former. Kemiska färger i blommor och träd. Fysiologiska färger
som de färgade skuggorna och de prismatiska färger som uppstår när ljus bryts genom ett prisma. Kristallen och regndroppen kan bryta ljuset i regnbågens alla färger. För att studera ljusets brytning lät den engelska fysikern Isaac Newton konstruera ett trekantigt prisma. Och 1704 la han fram sin teori om ljusbrytning och färger. I sitt försök lät han en solstråle brytas genom ett prisma. De färger som uppstod kallade han ett spektrum. Han konkluderade att det vita ljuset innehåller färgerna. Goethe kände till Newtons teori. För att testa den lånade han några prismor av en vän. Han ser på en vit vägg och tror att han då ska se ett spektrum. Men han ser inget annat än den vita väggen. Då han däremot ser bort mot fönstret händer det något. I övergången mellan fönsterspröjsar och glasrutor uppstår färger. Newtons slutsats var att färgerna fanns i ljuset. Nu såg Goethe till sin förundran genom prismat att det uppstod färger i övergången mellan ljus och mörker. Dessutom såg han fler färger än Newton gjort. Där det bara var vitt syntes däremot inga färger. Här är de färger både Newton och Goethe såg. Här är de färger bara Goethe såg. De hade Newton inte sett. Det var som om han bara hade med hälften av färgerna. Goethe tog med båda spektra i sin färgcirkel. Newton försökte genom sin uppställning isolera solljuset i ett mörkt rum och därefter skapade han sin teori utifrån geometriska beskrivningar. Abstrakt betraktelse och isolerade försök är grundläggande för naturvetenskapen runt vilken vårt moderna teknologiska samhälle byggts upp. Nyckelordet i den klassiska naturvetenskapen har de senaste 200 åren varit objektivitet. Goethes synpunkt var att just förnimmelsen är viktig, för den förbinder oss med världen och ger oss insikt om den. Hans undersökningar förblir i den verklighet vi kan se och känna. Han hävdar sammanhanget mellan del och helhet. För att förstå världen, sa han, måste vi först ha isär den, men sen plocka ihop den igen för att återge den dess rätta sammanhang. När Goethe beskriver färgerna, då han ser dem, får han en kunskap om världen berättad genom färgerna. Han underströk att det är viktigt att iaktta färgfenomenen utan behag eller obehag, förväntan eller förutfattad mening. Om vi tar dem som de verkligen är, öppnar de sig och berättar andra historier. På grund av Newton och det västliga kulturarvet har färgerna bara med ljuset att göra. Därför har vi inte ägnat oss åt mörkret. Naturvetenskapen kallar mörkret ljusets frånvaro. Men man kan inte se en ljusstråle eller en mörkerstråle. Den är inte en stråle om det inte finns mörker eller ljus omkring den.
I den synliga verkligheten är ljus och mörker likvärdiga. Därför, säger Goethe, kan man inte tala om ljuset utan att också tala om mörkret. Om vi till exempel ser på dessa strålar som träffar spegeln, upptäcker vi att både ljuset och mörkret kan spegla sig. Vetenskapen beskriver ljus som partiklar eller elektromagnetiska vågor. Men egentligen vet vi inte ännu vad ljus är. Vi vet att vi bara kan se det när det träffar något. Även om solens ljus finns överallt i mörka rymden ser vi att det finns där först när det stöter på de andra planeterna. Det är jorden vi ser här, inte själva ljuset. Det är osynligt och blir synligt först när det möter materia som månen, jorden, handen eller landskapet. Rök är också materia, partiklar som reflekterar ljus. Det är röken som gör att vi kan se ljuset inne i lådan, liksom det är diset som gör att vi ser ljuset över sjön. Nu har vi täckt hålet i lådan med glas så att röken inte kan komma in. Ljusstrålen går fortfarande rätt genom lådan, men nu kan vi inte se den. Ljuset är i sig självt osynligt. Vi är vana att tala om solljuset, men ljuset vi ser är i verkligheten lysande materia, nämligen glödande partiklar. Flytande, glödande järn lyser också. Liksom glödlampans glödande koltråd. Alla ljuskällor är lysande materia. När dagsljuset försvinner tar nattens mörker över. I mörkret finner vi vila och ro. Mörkret är ena hälften av vår verklighet. Vi ser mörkret om natten. Vi ser mörkret i skuggor. Vi ser mörkret när vi ser ut i tomma rymden. Man kan säga att mörkret är ett rum som rymmer det osynliga ljuset. Vi förknippar ljuset med materia och mörkret med rum. När natten sänker sitt mörker över land och hav och ljuset inte längre faller på klinten, på träden, på stenarna vid strandkanten, då tar universums rum över. Världen blir kylig och fjärran. När däremot morgonrodnans ljus faller på klinten och trädkronorna åter blir gröna och tydliga och mörka rymden blir en blå himmel, så blir världen kroppslig och närvarande. I det varma och yppiga Toskana, där värmen får jorden att ånga och ljuset träffar luftens dis, druvor, solrosor och andra växter,
blir vi omgivna av en kroppslig närvaro. I det kyliga norska fjällandskapet, där luften är ren och klar och växterna anspråkslösa, är det rummet och vidderna som dominerar. Vi känner oss små i det stora rummet. Vi kan inte uppleva rummet utan materia, eller materia utan rum. I vår upplevelse av verkligheten är materia och rum oskiljaktiga. Detsamma gäller ljus och mörker. Ljus och mörker bildar ett grundläggande motsatspar. Goethe kallade det ljus-mörker-polariteten. Stämningen och upplevelsen av parkens eget rum skiftar allt eftersom hur ljus och mörker fördelar sig. Motsättningen mellan ljus och mörker intresserade Goethe mycket, både som diktare och naturjaktagare. I himlafenomenen studerade han mötet mellan ljus och mörker och färgernas uppkomst. En del av jordens atmosfär består av aska och kolpartiklar som Goethe kallade trübe. Där möter ljuset mörkret och färgerna föds vid soluppgång och solnedgång. När solens vita ljus passerar genom trube kan vi skåda ett förunderligt färgernas spel på himlen och på jorden. För att bättre kunna förklara vad som sker lät Goethe framställa de glas som sitter i askens lock. Glasen i sig själva har ingen färg, men är oklara och har därför samma effekt som kol och askapartiklarna i trubelagret. När locket stängs och vi ser ner genom glasen in i lådans mörker blir glasen blå. Nu öppnas locket och vi ser hur glasen blir gula.
Ormen på Götes glas får samma trubeeffekt. När vi ser den med ljuset som bakgrund ser vi ormen gul. Med mörkret som bakgrund är den däremot blå. Det är samma fenomen som ger solen färg i soluppgång och solnedgång. Den vita solen syns gul och röd när vi kikar på den genom trubelagret. Ju tätare lager, desto rödare syns solen. De gula färgerna uppstår i samspelet mellan vår syn, trube och solen. När vi ser på himlen är det egentligen det mörka himlarummet vi ser ut i. Men vi ser rymden som blå himmel när solljuset faller på trubelagret som ligger framför den. Partiklar i trubelagret reflekterar ljuset. Det är alltså ljus framför mörkret. Ju tunnare trubelagret är, desto mörkblåare ser vi himlen. De blå färgerna uppstår i samspelet mellan vår syn, den mörka rymden och det upplysta trubelagret. Färgerna tillhör synen. När vi ser på mörkret genom det upplysta trube ser vi de blå färgerna. Blått är upplyst mörker. De blå färgerna föds av mörkret med ljusets hjälp. När vi ser den lysande solen genom trube ser vi den som gul och röd. Gult och rött är förmörkat ljus. De gula färgerna föds av ljuset med mörkrets hjälp. Vi ser alltså polariteten ljus-mörker förvandlad till färgpolariteten gul-blå. Gult och blått bildar grundvalen för alla andra färger i färgcirkeln. Därför sätter Goethe de gula och blå färgerna mot varandra i färgcirkeln. Den gula till vänster och den blå till höger. De två glastrapporna är fyllda med gul och blå vätska. I de understa stegen är färgen gul, men ju flera lager, det vill säga ju mer förtätat det ljusgula blir, desto rödare blir det. Samma gäller för de blå färgerna. Det cyanblå blir mörkare och mörkare och till slut violett ju tätare det blir. Goethe kallar det här för färgstegring. Goethe visar i sin färglära att stegringsbegreppet går igen i så skilda fenomen som till exempel glödande järn, blommor, fågelfjädrar i himlen. Överallt samma mönster, från gult till rött, från cyanblått till violett. I solnedgången ser vi vid horisonten den blå färgstegringen upp mot himlens mörker och den gula färgstegringen tätast på den nedgående solen. Den blå färgstegringen går från cyanblått till violett.
gula färger förknippar vi med ljusets kvaliteter. Vi upplever dem som varma och kroppsliga. De blå förbinder vi med mörkret, som kalla och rumsliga. De gula blommorna kommer emot oss. De blå försvinner och blir nästan till blå bakgrund. Vi ger färgerna kvaliteter som svarar mot ljus-mörker-polariteten, värme-köld, nära-fjärran, dur-moll. Också i vårt språk ingår färgkvaliteter. Vi talar om gyllene tider, blå måndag. Även om vi, var och en för sig, är unika, så upplever vi samma blå himmel och gula sol och reagerar i grunden på samma vis. Vi talar om ett ljust sinnelag och ett mörkt, ett ljust eller ett mörkt lynne. Vi känner igen den yttre världens ljus-mörker-polaritet i oss själva. Ingen annanstans än i himlafenomenen ser vi så tydligt hur färgerna uppstår i mötet mellan ljus och mörker. Här ser vi färgstegring och polaritet. Därför kallar Goethe det för ur-fenomenet. Goethes vetenskapliga metod beskriver alltså färgerna där vi ser dem. Därför anser han att vi själva är en del av undersökningarna. Man kan inte åtskilja det sedda från den som ser, säger han. Men vad betyder det att se? En vit trekant på en svart bakgrund är en mycket enkel bild. Om vi avlägsnar ljuset i form av den vita trekanten ser vi inte längre någon bild, bara mörker. En svart trekant på en vit bakgrund är en annan mycket enkel bild. Om vi tar bort den svarta trekanten ser vi inte heller någon bild, bara ljus. En bild uppstår i mötet mellan ljus och mörker. Här är bilden både vit mur och mörka skuggor. När vi kan skilja det ena från det andra upplever vi att vi ser det som vi kallar en bild. Här består bilden av vita kronblad och violetta ståndare med orangea huvuden. Världen kommer till oss i form av bilder och genom dessa känner vi igen den. Från späd ålder kikar vi ut i världen och bygger upp vår urskiljningsförmåga, erfarenhet och vetskap om den. Vi orienterar oss i den och känner igen den genom vad vi ser. Det vetande, den erfarenhet vi byggt upp om världen genom att betrakta den, utgör ännu en bild, nämligen vår minnes- eller medvetande bild. Vi bär alltså vårt vetande, våra erfarenheter med oss. När vi betraktar världen uppstår det alltså ett möte mellan det vi ser och det vi vet, bilden av världen. Och vår medvetande bild är oskiljaktig som ljus och mörker. Goethes undersökningar försiggår i bildernas värld.
för han beskriver det han ser. Därför skiljer sig hans prismatiska försök markant från Newtons. Newton teoretiserade över en isolerad ljusstråle. Men någon sån existerar inte i den synliga verkligheten. Det kan vi se genom att titta närmare på första delen av det klassiska försöket. Solljuset passerar ett litet hål och träffar väggen bakom. Därvid uppstår vad man kallar en optisk bild, en bild av solen. Det är en princip som kallas camera obscura och varit känd i Europa sedan medeltiden. När solljuset går genom hålet skapas en bild av solen. Det är inte en avbildning av hålet vi ser. Solljuset bär sin egen bild med sig. Oavsett hur litet hålet är eller vilken form det har, kommer det alltid skapas en rund bild av hela solen med den mörka rymden runt omkring. Det är inte en isolerad ljusstråle. Glödlampan i kamera-obscura-uppställningen sänder ut ljus i rummet. En del slinker genom det lilla hålet i väggen och träffar skärmen. Det är inte bara lamporna som avbildas genom det lilla hålet. Det gör mörkret omkring dem också. Därför ser vi bilden av pilen. Ljuset bär alltid en bild med sig av hela sin egen ljuskälla. Här är ljuskällan hela den lysande bilden av trädet, den gula marken och den blå himlen. Newton visste att den lysande fläcken på skärmen var en bild av solen. Men då han ville undersöka varför det uppstår färger när solbilden bryts genom prismat, lämnade han den synliga verkligheten och bilden av de färgade solarna. Det gjorde han för att söka bevis för varför färgerna uppstår utifrån dåtidens uppfattning att alla ting i universum består av pyttesmå, osynliga byggstenar eller atomer. Newton föreställde sig att ljuset kunde spaltas upp så att bara en isolerad ljusstråle passerade prismat. Han definierade sin färgteori utifrån en objektiv måttstock. Liksom vetenskapen idag strävar efter objektivitet och definierar färgerna genom olika våglängder. Genom vetenskapen kan man förklara färgerna utan att iaktta dem. Naturvetenskapen intresserar sig inte för mörkret. Det är blott frånvaro av ljus.
Men det är vår förmåga att se och förstå bilder som binder oss till världen vi lever i. Bilden som uppstår i mötet mellan ljus och mörker. Medan Newton presenterar en teoretisk utläggning av prismaförsöket väljer Goethe att undersöka vad vi ser. Han ger sig på att utforska färgspektrums bild. Han byter ut den runda solbilden mot en vit fyrkant på svart bakgrund. När bilden skjuts genom prismat ser han två färgspektra uppstå, ett gult rött upp till och ett cyanblått violett ner till. Han ser att det är i de vågräta övergångarna mellan ljust och mörkt som färgerna uppstår. Han kallar de två spektra för kantspektra. Kantspektrum syns också på himlen i mötet mellan dag och natt. Men den gröna färgen från Newtons spektrum finns inte där. Vi skickar bilden med den vita fyrkanten på svart bakgrund genom ett speciellt prisma. Det här prismat kan öppna och sluta sig och gör det möjligt att iaktta färgernas uppkomst som en dynamisk process i takt med att bilden bryts. När prismat är stängt löper bilden rätt igenom som genom en vanlig glasruta. När prismat öppnar sig bryts bilden och förskjuts uppåt. Vi ser hur kantspektra uppstår allt eftersom prismat öppnar sig. Gulrött ner till och blått violett upp till. Det gula och det blå kantspektrum uppstår, kulminerar och försvinner allt eftersom bilden förskjuts. Om vi byter ut fyrkanten mot en bjälke så att det blir kortare avstånd mellan ljust och mörkt, så händer något nytt. Samtidigt som bilden förskjuts uppstår, liksom förut, två kantspektra. Men eftersom avståndet mellan dem nu är kortare möts de två kantspektra och gult och blått blandas. Färgen grön uppstår. Vi ser att Newtons spektrum bara uppkommer som ett särskilt tillstånd i Goethes två kantspektra när de är tätt intill varandra. Det är alltså fördelningen av ljus och mörker i bilden som avgör om Newtons spektrum uppstår. Newton koncentrerar sig på en teoretisk definition av färgerna. Goethe utforskar färgerna som dynamiska processer. Överallt, i prismauppställningen, i himlafenomenen, i naturen, iakttar och känner han igen färgernas födsel, kulmination, avtagande och återfödande. Goethe söker efter överordnade lagar och en av dem är att färgerna uppstår i mötet mellan ljus och mörker. När vi tittar på det svarta trädet mot den vita bakgrunden genom prismat känner vi igen Newtons spektrum med de kraftigt blå, gröna och röda färgerna. Men när de svarta grenarna är mycket tunna uppstår också andra färger, nämligen ljusgult, purpur, cyanblått. Den bild som åstadkommer Newtons spektrum är en vit bjälke mot svart bakgrund.
Här tillfogar vi den komplementära bilden en svart bjälke på vit bakgrund. I den svarta bjälken till höger byter kantspektra plats så att rött och violett möts och blandas till purpur, liksom gult och blått blir grönt. Vi ser här det mörka spektrum som Newton fann tillsammans med det ljusa som Goethe tillfogar. Det ljusa spektrum och de tre ljusa färgerna. Det mörka spektrum och de tre mörka färgerna. Goethe har infogat både det ljusa och mörka spektrum i sin färgcirkel. I färgcirkeln återfinner vi alla de lagar som färgerna följer överallt i den natur vi själva är del av. Eftersom igenkännande är harmoni kallar Goethe sin färgcirkel för den harmoniska färgcirkeln. Grönt bildar botten i Goethes färgcirkel och uppstår som en blandning av grundfärgerna gult och blått. Polariteten upphävs, det skapas balans och ro. Den gröna färgen tillhör jorden, alla blommor. Och det gula och blå börjar som ett grönt strå, liksom all annan växtlighet. Man kan tala om jordens gröna vagga. Purpur bildar toppen av färgcirkeln. Den uppstår som kulmen när rött och violett blandas. Också här upphävs polariteten och en förnimmelse av upphöjd ro uppstår. Det klara ljuset finns överallt, säger Goethe. Det skyndar genom rummet och blir synligt först när det bromsas, när det möter motstånd. Ljus och mörker kämpar en evig kamp. Ibland vinner ljuset, ibland mörkret. Också inne i en liten styvmorsviol känner vi igen ljuset och mörkret. Färgerna föds ur ljus och mörker. Det har de alltid gjort, det kommer de alltid göra. Vi är en del av färgernas värld och genom dem kan vi få insikt i världen och om oss själva.